Hej, det här blir månadens palett och lite vad jag tyckte om förra månadens palett, och det kommer jag börja med. Jag hade ju i september så hade jag månadens palett i en Sea Palette, en sån här som man kan fylla själv, och jag fyllde den med Makeup Geeks skuggor. Jag har faktiskt några till än vad jag hade förra månaden som jag köpt som jag kan berätta om i något annat tillfälle, tror jag. Men jag vill bara säga allmänt så här, jag försökt samla på mig ljusa, lite skimriga. Det är någon som är sån här duokrom, och så är det någon som är sån här foiled. Lite varma här och lite kallare, kanske rosa toner och så. En grön. Och de här är jättebra. Makeup Geek kostar ungefär 60 kronor styck. Så de är ju inte jättebilliga. Men det är riktigt bra kvalitet på de här skuggorna. Och jag har använt absolut inte alla, det kan man nog nästan se. Men jag har använt dem flera gånger. Och det syns ju knappt att man har använt dem när man har använt dem. Men de här är skitbra. Kan varmt rekommendera dem. Jag gillar dem jättemycket. Så den här paletten var ett jättebra köp, tyckte jag. Både paletten och skuggorna. Ja, jag tror jag berättade förra gången vad de hette ganska noggrant. De jag har provat gillar jag. De är lätta att sudda ut och bra, riktigt bra kvalitet. Finns på Beauty Bay. Måste tänka efter. Beauty Bay är det, va? Ja, Beauty Bay har de här. Och sen finns det någon mer sida nu, någon svensk sida som jag inte kommer ihåg vilken det är. Så det kan jag verkligen rekommendera. Nu ska jag visa vad jag ska göra den här månaden. Den där är ju lite dyrare, inte jättedyra, men lite dyra. Så här nu ska jag ta en riktigt billig palett som kommer från Makeup Revolution. Som ser ut så där. Den här heter Redemption Palette Iconic One. Och jag tror, nu är jag inte säker, men antingen är det någon sån här kopia av... det borde jag förstås ha tagit reda på, vad dåligt. Jag ska försöka komma ihåg det till när jag visar slutet av den. Kopia av Urban Decay's, eller det kan också vara någon kopia av... vad heter de nu då? Jag har det på tungan. Vad heter de? Jag tror faktiskt att det är Urban Decay, någon av de här Naked-paletterna. Och det är då, jag har ju Naked 2, men det här tror jag kanske är på Naked 3. Den är ganska rosa. Så här ser den ut i alla fall. Den här har jag bara använt någon enstaka gång. Det ska bli kul att se vad det är för kvalitet på de här skuggorna. Det är jättefina färger och både skimrig och matta. Jag ser den där och den där är matt. Och resten kanske är skimrig. Så det är vad mest skimrig. Men jag hoppas man kan använda den här till... Ja, den är lite skimrig men inte jättefarligt. Jag har för mig att det är väldigt bra pigment i den här. Ja, det är det. Ser ni? Den var inte så bra pigment i. Men den där gråa var ju fin. Ta den där guld då. Det här är inte min starka sida att göra så här. Men den ser också rätt bra ut. Titta om ni ser. Måste jag kleta av mig. Varför kommer jag aldrig ihåg att jag ska ha någonting att kleta av mig på den där? Jag har ju använt den här några gånger. Ja, men de är rätt fina. De här ska ju vara rätt bra kvalitet på de här Makeup Revolution. Och den här kanske kostar en 100-lapp eller någonting sånt. Så det är riktigt bra priser. Ja, så den här tänkte jag prova den här månaden. De heter ingenting, de här olika skuggorna. Men det är ju 3, 6, 9, 12 skuggor är det. Och varför kan jag inte komma på vad den heter? Den andra som jag trodde det var en... Ja, men jag tror att det är Naked 3. Jag lovar att jag ska ta reda på det till nästa gång. Det blir månadens palett. Är det någon som har den här? Vad tycker ni? Rätta gärna. Så ses vi i nästa månad, så ska jag berätta vad jag tycker. Ha det bra, hej hej!